Ja. Det är lite min grupp den är vald. Erik! Ja, du filmar ju. Jag har aldrig haft hör i mina tänder. Aldrig har jag haft hör i mina tänder. Förra hade det. Men detta är helt nytt. Förra jag köpte, eller skulle köpa, det var helt, då hade någon dött i det. Och det funkar inte, för någon hade dött i det, kunde inte jag köpa det. Hejdå!